Hallå där fantastiska, magiska, underbara du och varmt välkommen in i denna stund. Denna härliga, magiska stund. Det är det. Det är poddtid. Ja. Vi är här för att förleka, ha roligt. Vi är här för att se vad som kommer inom oss, helt enkelt. Eller hur? Jag är så tacksam för att jag har tränat på att vara i flöde inombords. För att då upplevs det inte alls obekvämt att bara trycka på inspelning eller när vi drar igång ett event eller en retreat, att bara infinna mig utan att ha någonting förberett, för att vi har liksom ökat det utrymmet inombord så att det får plats med information. Exakt, och det innebär faktiskt att vi inte alltid behöver ha det här trycket, den här pressen på oss att prestera, att leverera, att komma igen. Vi kämpar på lite extra, utan när vi fyller vårt utrymme på insidan så minskar den kvoten automatiskt. Det kan finnas där ibland då och då, men det är inte samma driv längre som det var förr, att vi alltid behövde säga något superbra eller något klokt eller någon visdom eller vad det nu kan vara, någon övning eller något praktiskt, utan det är skönt att bara vara här. Och att jag får vara jag. Marika får vara Marika. Och du får vara du. Sen vad det innebär egentligen. Vem är du och vem är jag och vem är Marika? Men vem är du, vem är jag? Levande charader. Det är det som vi är här för att utforska. Liksom. Ja. Det är det som vi är här att skala bort de delarna som vi tror att vi är och se vad som ligger under ytan. Vad som ligger dolt. Ja, men jag tänker också så här att om jag skulle ha förberett ett event eller en retreat. Nu har jag ju aldrig gjort det. För mig krävs det så galet mycket. Alltså jag blir helt slut. På riktigt jag blir helt slut. Det är inte min grej att tänka mig till livet. Men om jag skulle göra det så skulle ju bara jag kunna toppa det till den nivån som jag har tänkt att det skulle kunna bli liksom, oh där, så drar vi det dit och då blir det tipptopp. Det innebär att jag aldrig kan uppleva hur oändligt mycket mer wow som allting blev, för att jag är utrymmet för att det får hända. Vi ger oss själva utrymmet för att det oändliga får komma fram, det obeskrivliga. Yeah. Och det är därför människor upplever får en upplevelse. Det blir en, det krokar an på ett helt annat sätt. Än om vi skulle vara här och så läser vi ur ett manus. Och det här med medvetenhet, förstår du. Det är, alltså det blir helt dutt på insidan. För att jag är helt död på insidan. Ja, det blir som att laga samma pasta carbonara varenda dag liksom. Med samma recept. Fast så kan Moberg komma in, Marcus Soleil kan komma in och men lägg på den här kryddan, lek med det här, koka pastan al dente istället. Då leker vi, då händer det någonting, för allting är i rörelse. Och när vi bara håller oss till ett manus, till ett skript, så blir det väldigt statiskt. Ja. Men det finns de som levererar superfina föreläsningar som gör samma, för att det är en del av deras koncept liksom. Ja. Och det behövs också givetvis. Men för mig så är det viktigt att jag är i flöde. Att jag känner in vad jag behöver idag. För denna dagen är ny. Jag har ingen aning om vad som kommer hända. Då är det rätt korkat att ha massa förebilder kring hur det kommer att vara. För om inte det blir uppnått, då kraschar min verklighet. Och så blir jag arg, så blir jag sur, så blir jag frustrerad, irriterad. Blir jag en riktig sån här surgubbe liksom. Va? Ja. Har aldrig märkt. Nej, okej. Vad tur. Du är dolt, det är bra. Eller hur? Så det är som det fina liksom att. Nej, men hur känns det idag? Vad vill jag göra idag liksom? Ja, men lite som igår när vi har fredagsmys, jag och Marika. Det innebär att vi äter en middag tillsammans. Är vi vardagsrummet, köket där uppe för oss själva. Så barnen får gå ner på sina rum. För vi vill ha lite egen tid. Och igår blev det något annat som hände där. Ja. Nova var borta. Leona var hemma.
Hon var irriterad, hon var frustrerad, mycket känslor, hon var ledsen. Hon ville gärna kolla på tv. Så det var lite så här klurigt hur vi skulle få till det igår riktigt. Mm. Och den här känslan som vi tror att vi kan ha, hur det ska kännas. Ja, det var ju inte riktigt där. Och det är det som är det roliga. För att vi hade haft en bild av exakt hur det skulle vara, så skulle allting krascha fullständigt. Mm. För att det var ju så långt ifrån en romantisk mysstund kunde vara. Det var gnäll i bakgrunden. Man hörde airfryern. För jag ville överraska med en kladdkaka som inte blev en kladdkaka överhuvudtaget. Maten var helt okej. Men Leona hängde på stolen. Hon satt upp med oss. Ja, det var ingen riktigt myskänsla riktigt. Låtvalen och musiken var lite skränig. Så det blev så här, så långt ifrån en romantisk Hollywood-filmdate det kan bli. Men vi gjorde det ändå. Mm. Och vi kunde njuta av handlingen av varandra. Även om omgivningen var kaosartad. Så är det på insidan som är den stora skillnaden. Mm. Och där kan jag ta några djupa andetag. Kan du njuta av måltiden. Kan du njuta av ditt fina sällskap. Men för en utomstående så skulle det nog bara paus, omtagning. Där funkar inte. Bort med barnen, bort med ljuden. Byt musik. Tänd lite ljus. Då hade det varit som en Hollywoodfilm. Mm. Men verkligheten är inte så. Då skulle tvätten varit vikt också. Ja, den hängde i bakgrunden. Så det var tvätt överallt också givetvis. Precis, ja. Ja, vi toppade med det. Och lite regn, mulet på utsidan. Mm. Så det är kul hur sinnet lever upp till en bild av hur det ska vara. Sen om det inte matchar verkligheten så, ja, kan det bli väldigt jobbigt. Ja. Eller så gör vi så gott vi kan med det, ja, vi har. Ja. Så i detta fallet var det faktiskt, det var handlingen, ja, som var det viktiga. Att, nej men vi bokar in tiden ändå. För, ja, att vi vill göra det här. Det är det som är det fina liksom. För många tänker, många snackar. Många fina strategier i huvudet. Men om inte det kommer till uttryck genom någon handling så ligger det bara där uppe och skvalpar liksom. Som något fint scenario som skulle kunna hända. Som aldrig händer. Som aldrig händer. Och så skapar det frustration och ilska och skuld och skam för att vi gör inte det som vi borde göra. Men om man bara suddar ut det lite och känner efter, vad kan jag göra här och nu i den här stunden? Mm. Ja, men då rinner vattnet av liksom. Mm. Och den här stämningen och energin som är i sinnet när man ser ådrorna bara pulsera här liksom i ögat. Bara, rinner av. Som vatten på en gås. Och det är gott. Jag såg inga ådror igår. Jag gömde dem väl. Ja. Nej, jag skojar. Men det är spännande vad vi kan göra. Ja, för jag tänker också så här att vårt liv formas genom den vi är och genom det vi väljer. Så livet formas inte av vår historia eller de omständigheterna som vi är i precis just nu, utan det är den du är och valen du gör i denna stund som formar ditt liv. Så vem är du? Ja, men du är en oändlig varelse med oändliga möjligheter. Ja, okej. Ja, men då är ju det rätt så check på den. Vad skönt, jag var ingen begränsad trastocka som bara är helt fel. Nej, inte alls. Och vad väljer jag i denna stund? Väljer jag att möta mig själv? Och då menar jag alla delar av mig. Mina tankar, mina känslor, mina förnimmelser, den jag är. Väljer jag att möta mig själv kärleksfullt? Eller är jag i någon slags konflikt med hur det borde vara? Precis som du sa, att det skulle ju vara himla mycket bättre om Lars skulle vara klar med middagen när jag kommer hem, när jag har skjutsat hit och dit och bla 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 bla. Ja, eller så bara infinner vi oss i hur livet utspelar sig precis just nu. Och att livet är alltid till din fördel. För att du ska mogna in i din kärlek till dig själv.
Och då kan vi välja om vi vill upprätthålla våra egna regler som vi sätter upp för oss själva. Men det här är ju en fredagsmiddag, idag är det fredag, då är det inga barn på övervåningen och bla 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 bla. Eller infinner du dig i stunden så som den är, känner efter. Okej, jag vet vad jag har min ribba, jag vet vad jag har min ambition, jag vet vad vi har valt innan. Hur väljer jag idag? Nej, men jag tycker inte att det känns mysigt att ha en gråtande dotter på nedvåningen. För att hon har haft en jättejobbig dag på fritids. Nej, det känns inte skönt för mig. Nej, men då möter jag henne där hon är. För då kan jag slappna av och sen så kan jag möta resten av stunden där den är. Och då får det bara vara som det är. Det är inte en skitstund bara för att det inte matchar, precis som du pratade om, matchar min bild av hur det skulle kunna vara. Absolut, det skulle kunna vara levande ljus och halleluja och undanplockat och rent och det skulle kunna gnistra i glasen och bla bla bla. Eller så är det inte det. Och att det får vara tillräckligt bra, precis som det är ändå. Ja, för det blir tokigt annars om vi ska leva upp till någon bild som vi har liksom. Men vi är två föräldrar, partners, vi har barn. Det är fredag kväll. Jag är lite trött i kroppen. Slappna av lite. Men ska jag då måla upp en bild av hur det ska vara? Då möter jag inte verkligheten. Då lever jag i en fantasivärld liksom. Mm. Så att det är går verkligen så här. Ah, lite komiskt liksom. Och då skickar jag över frågan till dig som är här och tittar och lyssnar på oss. Vart någonstans i livet har du dina regler eller fantasier om hur livet ska utspela sig? Mm. Är det personer som ska dyka upp på ett visst sätt? Eller är det arbetsuppgifter som behöver göras? Ska tvätten vikas på ett speciellt sätt? Och så händer inte det. Men exempelvis, vi har ju våra olika ställen liksom. Ja, och jag har ett väldigt bra exempel på en person som jag vägledde. Nu var det för några veckor sedan. Men man kunde verkligen se hur hon själv hade satt upp sin egna ribba och så hade det knasat sig och hur hennes känsla och lidande var inför sig själv. Så hon har skilt sig för att hennes man var otrogen och i och med det så hade hon ju lovat sig själv att hon aldrig skulle ha sex med en gift person. Och det är ju liksom så här helt logiskt, det är klart att jag vet hur sårad jag blev, därför sätter jag upp den här regeln, så det är ju helt logiskt. Vad händer sen? Jo, sen så bjuder livet in och utspelar sig för att du ska möta dina egna värderingar där du frånhåller dig kärlek. Spola tillbaka om du inte hörde det, för att det är riktigt mumma när vi förstår. Så här, vad gör livet? Ah, livet utspelar sig så att jag ska få syn. Där jag frånhåller mig kärlek. Så vad händer då? Jo, hon hamnar ju i en stund där hon bjuds in till en helt fantastisk, magisk, mumsig njutstund. Och efter den stunden är slut så får hon reda på att han var gift. Okej. Okay. Och då kraschar ju hela hennes värd, för att då har ju hon ribba på vad hon, här är min standard, det här tummar jag inte på, det här tummar jag inte på, det här, ja, nu tappar jag ordet, tummar jag inte på, ja precis. Funkar rätt så bra, det ordet faktiskt. Ja, det är det här som jag väljer, bla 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 bla. Och sen så utspelar sig livet, och livet lever ju alltid utifrån nu, och du får alltid omvärdera hur du känner nu. Men om du inte väljer att känna efter i den stunden du är i, så är det lätt att de här ribborna, det är ju vi själva som sätter upp dem. Mm. Och sen så försöker vi leva utifrån dem. Men precis som du säger, att det är en fantasivärld, för livet utspelar sig så som det är menat att utspela sig, för att du ska möta mer av dig. Ja, då får du ju känna efter om du vill leva med livet och hela tiden luta dig in i att älska dig själv mer och mer och mer och mer och mer. Eller om du vill vara den som bara, nej, men jag ska hålla mig själv inom mina egna regler. Och det är faktiskt rätt så torrt och tråkigt. Ja, det är för att livet inte är menat att leva i någon slags kontroll, bla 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 bla. Utan det är en upplevelse. Ja. Säger jag nu att det är helt okej att ha sex med de som är gifta, bla bla bla. Nej, jag säger ingenting med någonting. Och det var det som var så fint i den vägledningen. För det hon förväntade sig var att jag nästan skulle säga, men hallå där.
vad har du gjort? Nu har du gjort fel. Jag skulle aldrig möta dig på det sättet. För att jag möter inte mig själv på det sättet. Mm. Så jag möter personen med kärlek. Så att hon får känna sin egen smärta som hon själv har skapat utifrån hur hon själv tycker att hon borde vara. Och sen så bara rinner det ut, så inser hon att hon är fri att välja precis det hon vill välja i varje stund. Att det säger ingenting om oss. Vi får för oss att, men om jag inte lever upp till den här ribban och levererar den här fredagsmiddagen som jag bestämmer, då betyder ju det att jag har misslyckats, så att jag och Lars inte, och så betyder det, nej, det betyder ingenting med någonting faktiskt, mer än det du får det till att betyda. Mm. Ja, det är spännande hur vi målar upp bilder i sinnet liksom, vad det betyder och vad det inte betyder, utifrån hur våra trosystem är uppbyggda liksom. Mm. Och det är trosystemen som vi bland annat här naturligt kommer åt på ett lätt sätt, så att de kan få rinna av oss. Mm. För trosystemen sätter käppar i hjul på många sätt liksom. Och precis som du säger, för att vi ska kunna uppleva frihet så måste vi komma i kontakt med våra trosystem. Eftersom det är en energi vi försöker rymma ifrån. Och ju mer vi försöker rymma ifrån och kontrollera livet, desto mer bjuder livet in till det. Så att du kan släppa dig själv fri från det. Eftersom livet egentligen inte tycker och tänker så mycket om vad jag har i mitt huvud. Eller vad jag tycker är sant eller inte. Livet levererar ju det som ska levereras. Jag trodde frihet var när relationerna ser ut så här och kroppen ser ut så här och pengarna ser ut så här. Är inte det frihet? Menar du inte det? Nej, och det är det som är det roliga, för vi har ju en bild av frihet liksom, och hur frihet ska se ut. Vi har de flesta av oss i alla fall har en väldigt stark bild av hur det ser ut på utsidan. Det vill säga hur verkligheten ser ut. Hur huset ser ut, mannen, frun, hunden, katten, hästen, bilen, kontorna, klädgarderoben, sminket, bubbelpoolen. Ska jag fortsätta? Men hur är det med insidan? Har vi en bild där på hur det kan kännas att vara fri? Liksom? Att välja det som vi vill välja inifrån. Liksom, utan att ha en massa begränsningar. Det tror jag för många är ett väldigt nytt koncept. Liksom. Att vi inte tänker så mycket på hur det känns, utan vi vill gärna ha frihet på utsidan. För det är det vi är vana vid att sträva mot, liksom. Passionen 65, om då ska jag vara fri och göra det jag vill göra, exempelvis. Mm. Men sen så kommer livet. Sen så kommer livet. Sen så kommer livet. Det jag menar att göra. Ja! Jag tror inte att man inte tänker på det för att man är korkad. Eller vill inte bevisa det att... Nej, men jag säger det. Så jag tror inte att man inte tänker på det för att man är korkad. Utan jag tror verkligen från djupet av mitt hjärta att vi har inte tänkt på det för att vi har inte känt något annat. Vi har inte känt något annat än att vara fast i vårt sinne och vara fast i vår bild av hur vårt liv har varit hittills och hur livet borde vara känna. Och för att jag sitter så fast i det så är jag inte mottaglig till att ta emot något annat. Och då vet jag inte att det ens existerar en insida. Vadå en insida? Vadå en inre värld? Vadå att jag är obegränsad? Vadå att jag har tillgång till oändliga möjligheter? Ja, om kroppen var bra så kanske jag har tillgång till det. Ja, om pengarna är bra då kanske jag har tillgång till det. Ja, men om jag hade den där drömmannen, drömkvinnan, om jag äntligen var själv, då kanske jag skulle ha obegränsade möjligheter. Men livet ser inte ut så. Men precis som du säger, att friheten är ju någonting som kommer inifrån. Verkligen. Och vi kan börja titta på det liksom, sakta men säkert. Du kanske upplever det eller inte. Ja, men fint. Då är det här en inbjudan till dig liksom, att känna efter vad, hur känns fri på insidan. Liksom. Och inga koncept, utan känslan av frihet. Liksom. Mm. När kommer jag i kontakt med den? Mm. Gör jag något speciellt? Är någon aktivitet? Eller sitter jag tyst i ett rum och mediterar? Eller promenerar jag? Eller dammsuger jag? Eller... är jag på gymmet och kör cardio, eller vad är jag och hur känns det liksom? För det är den känslan vi vill komma i kontakt med mer liksom. Mm. Eftersom livet är ju ändå styrt väldigt mycket av våra känslor liksom. Jag tycker det är lustigt nu att du pratar om att vara fri. Vara fri. Eftersom att vi har satt upp en gratis videoserie. Se vad fiffigt allting kommer. Nu kan man ju tro att vi har förberett det här, men det har vi inte alls gjort. Det har vi inte alls gjort. Okej, berätta mer. Ja, jag har ju uppdaterat vår hemsida varamedveten.se som har legat nedstängt länge, varit väldigt tråkig.
fixat till den och lagt upp en gratis videoserie som handlar just om att vara fri. Man får 5 videos där vi... Vi är så bra. Det är väldigt roligt för att den videoserien spelade vi in för 2-3 år sedan kanske. Jag kommer inte heller ihåg. Men jag ser att jag har vigselringen på mig för att jag tittar igenom videosarna ifall de är aktuella. Jag kände att de är aktuella. Det är fina videos. Det är klart att vi kan ge bort dem som en gåva. Och ja, du hittar dem på varamedveten.se helt enkelt. Och vi kan ju också länka i den här podcastbeskrivningen. Ja. Ja, för det är ju superkul om det här med frihet är någonting som lockar. Och det är klart att det gör det. Ja. Eftersom att vi är ju födda för att vara fria. Fria att älska, fria att älskas. Mm. Och oavsett till vilken grad du upplever den friheten precis just nu, så bara vet att du är inte fel. Mm. Det är inte därför du inte upplever frihet. Utan för att du antagligen inte har valt dig. Mm. Och mött dig för att stärka modet i att vara du. Och det är ju precis just därför som vi finns här för dig. Jag vill också säga att vi alla har en inre längtan till frihet. Den finns inbyggd i vårt hjärta. Så den finns ju där. Allting vill ju bli fritt, expandera. Oavsett om det är en katt eller en människa eller en hund. Så är det frihet som vi längtar efter liksom. Jag kommer ihåg när vi hade Selma. När man var nere på en strand. När jag var nere på en strand här nere i Henån. Och bara tog bort det här kopplet. När hon fick sina så kallade ryck liksom. Och hon bara sprang i cirklar och bara runt och runt i 300 liksom. Ja, där har vi en bild på frihet liksom. Ja. Nu är jag fri och gör vad jag vill. Nu vill jag röra på mig. Jag är lycklig! Ja, men verkligen. Verkligen. Det är så kul att kunna se det liksom. Bara, just det. Så här gör vi mot våran hund, ja. Men det behövs ibland när man såg över vägar och att man har koppel och dylikt. Men där var en tydlig bild liksom. Ja. Så här skönt känns det liksom. Mm. När allting bara expanderar och det känns fantastiskt på insidan. Mm. Ja, men vi alla har en längtan för det liksom. Så vi kan börja bara så ett frö liksom. Vart någonstans känner jag mig fri liksom? När känner jag mig fri? Är det en speciell typ av dygnet? Mm. Hitta den. Ta ett djupt andetag. Lägg händerna på hjärtat. Känn efter liksom. Hur känns det för mig? Mm. Och ge dig själv tillåtelse att uppleva frihet. För precis som med hunden som går mycket i koppel. Om man inte har ofantligt med pli på sin hund. Så att den går lös överallt. Det hade inte vi. Känn efter... Var du har liksom satt koppel på dig själv. Mm. För att du har tränats in i en bild av det här är möjligt och det här är inte möjligt. Och jag har en bild av att jag är en person som bla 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 bla. Då får jag förhålla mig i det. Allt det är som att ha ett koppel på sig. Men bara för att du har haft ett koppel på dig hittills i livet. Och varit tyglad av det andra har gjort till sant om dig. Så betyder inte det att det alltid behöver vara så. Och att det aldrig är för sent. Mm. Utan varje andetag bjuder in dig till en omtagning för att vara mer av dig. Känna mer av dig. Älska mer av dig. Sweet. Yay! Toppen. Tack för att du är här. Mm. Tack för att du lyssnar. Mm. Och känn efter vad som händer inom dig när vi delger det här som vi gör här. Mm. Om det väcker någonting inom dig. All right. Då ses vi igen nästa vecka. Det gör vi. Så kanske vi har fått ordning på vilken dag den här podden kommer ut på. Vem vet. Vi tar en dag i sänder. Så har det gått så länge. Hej då. Hej då.